Det var en gång en liten stad. Vid den staden fanns en liten gata. Och vid den gatan låg ett litet gult hus. Och i det lilla huset bodde tre systrar. Tant Grön. Tant Brun. Och tant Gredelin. I verkligheten hette de nog något annat, men alla barn i staden kallade dem så. För tant Grön hade alltid grön klänning. Tant Brun hade alltid brun klänning. Och tant Gredelin hade alltid Gredelin klänning. Och det var lika säkert som att maskrosor är gula och blåklockor blå.